Good morning guys, good morning. Okay guys, andito pa rin tayo sa El Nido. Ano guys, tawag dito, akala ko kasi guys, yung kanilang breakfast, good morning, akala ko kasi yung breakfast nila buffet, hindi pala guys. At saka tawag dito, at saka ano, Sanhara vegetarisk. Yes. Sanhara vegetarisk frukost. Jag tror det var buffa. Det buffé. Nej, ingen buffa. Jag ska... Och vegetarisk till och med älskling. Förlåt, jag pratar så mycket. Good morning Patricio. Allt spelas in. Jaha, är allting vegetarian? Ja, och hon kommer älska. När jag läste den jag tänkte, oh my god. Lilla Plutt kommer älska. Vegan lahat talaga. Talagang gusto niyo talaga kami maging vegan dito. Yeah. Diyos ko guys, grabe naman itong ano, yung breakfast nila vegans guys. Hindi ko parang na-shock ako dito. Ja, men deras smoothie bowl har inte peanut butter. Det där är inte bra. Okay guys, ma'am. Kanske ta... Jag vill ha... Okay guys, Men tita, ang den sarap är, naman. det verkar jättegod den där. Okay guys, ang sarap ng in-order ni Rosa guys. Den är som att Ako ay berry ba yun? Berry. Berry. Ano nga ba yung order ko? någon är rödbetor också. Nej, det var inte det. Det var inte dina. Eller inte det där. This is berry, it's mine, I think. Yeah. Matcha chocolate. Matcha colada, ito you want. Dutog matcha colada, right? Is it banana? Jag såg Or is it mango? Sorry. What does it contain? Sorry? Matcha, Nej, matcha. Matcha chocolate. Yeah, right. it's yours. I heard you. Yeah. One more matcha colada? Yapuria. I don't remember the name. Hindi pwede patingin ng menu. Nej, det var inte den order. Nej, det va? Sorry guys, I will... Kasi yo, yan, do order matcha colada? Nej, jag tog något som selleri. Celery. Was that mine? Yes. Okay guys, tikman natin. Matikim tayo nung kay Rosa guys. Ang good. Rosa, it's very good. Det där, du beställde värre. Sa pa rin tumikim. Yeah, det är tumakim ka kahit malaki. Fast det ser ut som spinat. Men det är ju... Okay guys, tikman natin yung kay Rosa. Den är grön för den är matcha. Marabou. Bra. Sarap naman. Det är väl shake, eller? I alla fall. Another one from those. Okay guys, smaka måltid. Smakar något. Smaka måltid. Tack så mycket. Thank you. Okay guys, this is mine. This is, I forgot the name, but it looks so beautiful guys. Oh my goodness. Also spinach. With pandesal and rose. Oh my god, I have to. Patricius. Jag måste kommentera. What is it there? I have coffee. Oh, tomorrow I will take that one. Yung kay Puking Ging. Guys, sobrang ang gaganda naman ng mga itsura. Imoro yan ska to din. Presentation nila. Och jag älskar den här, vad heter den? Chia. Jag visste, oh my god. Oh my god. Men vad är det där för något? Vad gott. I think it's okay to be here sometimes. Sarap? Ja. Smaka. Guys. Imorgon jag ska ta den. Det är sarap. Mahal. The salad. Yeah.
Guys, pati yung mga atip nila vegan. Ha? Det är asmycket kaffe. Okay guys, parang yung kinain namin, di kami nabusog. Ako busog. Och inte Ikaw? busog. Kami, ako pa rin di ako Gutom. nabusog. Ako din. Sobrang gutom. Si Yoyan, sobrang gutom din. Mm. Ako din. Parang, Jag känner mig det jättemätt. kändes att jag har inte ätit Det var någonting. lite grönt. Som, det bara stimulerade Ja. för mer. Men det kändes i alla fall någonting. Nej men ärligt Kittlade till talat, lite hallå? tarmarna. Ärligt talat, kan vi äta imorgon frukost ute? Hallå? Lyssna. Kan vi äta frukost imorgon ute? Inte här. Jo, vet du vad Yoyan? Jag känner mig inte. Jo, men man kan äta här och sen så äter Jag man känner någon mig annanstans. inte alls. Men vi kan äta här för bara stimulation. Nej, ingen, jag vill inte ha stimulation. Man kan stimulera lite. Guys, nag-ano kami kung kakain kami dito bukas. Pero mas Fel med bukas kakain tayo. stimulation. Eller hur? Ja. Ja. Vi kan äta den här som Nej, jag vill inte ha. Kimberly och sen vi kan dricka en sån. Nej, Ja, men det är Men du nyttigt. ska beställa den här, Rosa. Den är godare. nej. Usch. Vad är det här då? Det är gott också men det är så mycket socker. Det här? Ja, det är så kul. Det är mycket socker. Det här var Det här är ingen socker. nyttigt. Det här är ingen socker. Jo, allting är socker. Nej, nej Rosa, det här är ingen socker. Jo. Men för att den är blåbär. Det känner inte. Det är jättegott tycker jag. Kaffe, mycket socker. Det här tycker jag är jättegott. Ja, men hej på dig du. Hej till kameran. Okay guys, dito tayo sa sobrang init. Okay guys, ang ganda ng dagat. Hi guys! Sobra nag-enjoy kami dito sa tawag dito sa ano ba to? Napkan Beach. Sobrang ganda, napakaganda. Ito yung guys. Precis bakom toan där. På sidan lite då. Tapos pupunta tayo sa Vanilla.
kolla hennes fick. Den är på andra sidan. Man måste fix hennes... Oj, sorry. Oj, my God. Okay guys, mamaya na lang ulit. Meron po kayo dinner dito sa tabi ng dagat? Maglalagay po ng table dito? Yo, yan. Payas mo kalita. Yo, yan. Okay guys. Dos maka, dos kabitala. Yo, de ko sa fem. Okay guys. Itong ganito guys. Sa kanila libre. Pero yung sa amin hindi. May bayad. Natin guys. Pinatikim sa akin ni Yoyan guys. Ayan. Ganda ng ano. Yes, so. Okay guys, ayan, pauwi na kami. Tapos na kaming maligo-ligo. Kaya ito naman ngayon. Yan. Ito yung restaurant ng Sumanay. Sanmay. Ayan guys. Marami ditong nakaupo. Ayan. Say hey. Okay guys, andito tayo sa Migmig. Boy, Migmig ko nung stance. Aha. Kanya pala. Guys, ito kami. Kimpot de Sogotis. De Kimpot mo. Yan ang pinoda ni Kim. At saka kay Patricio ay pizza. Isiyak ito. Ito guys, parang ang sarap naman ito guys. Sticky rice. Yes. Ito. Ito. This is sticky rice. Tapos ito ay tomato. Oh. Tsaka sauce. Ang sarap naman. Tikman natin. The verdict guys. The verdict. There is sweet potato. Kim, gusto mo? Gusto mo nice? Ang sarap na sweet potato, baby. Wow. This is good. Utan pizza. Här är gott. På riktigt. It's not good. It's damn good. It's damn good. This is the best. Wow. No. It's true. Vad tycker du? Jag fick 2 skedar. Ha? Fick du 2 skedar? Den här. Ja, men jag kan ta sked. Wow, this is good. Det här är gott. Jag går och byter sig. Oj. Oj, det där var gott. Det är jättegott. Eller hur? Jättebra. Maka.